om hur man kan bli mer innovativ på sajten www.1000tips.se. Och så kommer du snart ut med en populärvetenskaplig bok om just innovationsledarskap. Yes, stämmer bra. Och sen vet jag också, jag som är väldigt musikintresserad och sjunger själv, så vet jag också att du komponerar musik till symfoniorkestrar. Ja, det gör jag. God kombo. Ja, faktiskt. Och det är min stora passion här i livet. Faktum är att jag satt till klockan 1 igår natt och hade flow, så att jag är lite seger av, men jag tror att jag kommer klara ganska bra. Härligt. Är du rädd för att misslyckas? Klart jag är. Absolut. Alltså jag tror att det är mänskligt att vara rädd för att misslyckas, speciellt i Sverige. Där vi blandar samman, alltså vi är bra på att blanda samman vår person med vår prestation. Och det är någonting som vi behöver sluta upp med att göra. Och jag tror att man kan lära sig att sluta upp med det, helt enkelt. Hur gör man då? Man får misslyckas tillräckligt ofta så att man till slut är okej med det, faktiskt. Så får man göra. Jag är psykolog då i grunden, och jag disputerade just i psykologi på just ledarskap och sånt där. Det finns ju två typer av psykologer. En typ som vill jobba med patienter och kliniska saker och sådär. Och sen så finns det en annan typ som tycker om att forska på, så att säga, friska människors psykologi. Jag är en av de här andra då. Men när jag pluggade psykologi, då jobbade jag extra på Östra sjukhuset inom psykiatrin där, och slutenvården. Och då, där gjorde jag fel i stort sett varenda dag faktiskt. Fick man ju höra alltid då. Så att på något sätt så har jag blivit så här resistent mot att misslyckas. Trial and error, det här begreppet. Absolut. Ja. Och även inom akademin så är det så att man sågar ju varandra längs med fotknölarna. Det finns ingen mera kritisk disciplin eller kritisk arbetsplats än mitt jobb egentligen. Och faktum är att man ska ju ansöka om pengar hela tiden då. Forskare är ju en knähund i staten, stora knä kan man säga. Så ska man ansöka om pengar från staten. Och vad jag gör är att jag bjuder in mina kollegor och ber dem att såga min ansökan, såga min idé längs med fotknölarna då. Vilket gör att den blir mycket, mycket bättre. Men då är man ju olika på att hantera den här typen av kritik inom citat. Att känna det här misslyckandet. Alltså varför är vi så olika på att ta in det här med att våga misslyckas? Det kan inte jag riktigt svara på. Men allt jag vet, alltså jag tror att vi har väl en olika känslighet för misslyckande, tror jag. Var den kommer ifrån, det vet jag inte. Men du menar att man kan träna upp den? Ja, definitivt. Ja. Det kan man göra. Och varför ska vi då misslyckas? Just när det handlar om innovation. Om man på något sätt vill göra någonting nytt som man aldrig har tänkt sig tidigare, då är man alltså ute på nya vatten då. Då måste man helt enkelt, tror jag, acceptera att ibland så går det inte så bra. Det går inte lika bra som man tänkte sig. Så att innovationer har ett annat sida på sitt mynt, och det är risk. Risk översätts ju till misslyckande om det går fel, helt enkelt. Så det hänger med i paketet. Vi kan inte ha innovation utan risk, helt enkelt. Så vad står begreppet innovation för dig då? Ja, bra fråga, Fernilla. Det är ju någonting som jag har forskat på i 6 år. Jag brukar dela upp innovation i stora in och lilla in. Stora in, det är de här ska man säga, stora produkterna som man läser om i Veckans Affärer, och liksom de här mobiltelefonerna, Elon Musk och hans Tesla och sådana saker. Alltså de här sexiga produkterna, de omvälvande organisationsförändringarna, det är en del av innovation givetvis. Men jag tror att det är väldigt viktigt att vi också förstår att en ganska stor och viktig del av innovation handlar om små in. Alltså, vad kan jag göra nu? Vad kan jag göra på mitt arbete liksom dag till dag för att få saker och ting effektivare? Eller bättre, eller mera tidsbesparande, vad det kan handla om. Ofta handlar det om att man ska att ta bort rutiner som inte fungerar, helt enkelt. Som kanske fungerade för några år sedan, men som man inte behöver ha nu och så vidare.
Det finns alltid någonting att så att säga, från dag till dag göra. Och det är också innovation. Det är bara det att den typen av innovation är ingenting som tidningarna skriver om. För den är inte lika sexig som Elon Musk kanske är. Helt enkelt. Men det är väldigt viktigt att vi förstår att det finns alltid någonting att göra helt enkelt. Du pratade själv om det här med att bli sågad vid knäskålarna när man gör någonting och att våga misslyckas. Och då tänker jag på det här nu med vårt öppna samhälle med att bli sågad på nätet och så vidare. Mm. Alltså, vad har vi för kultur här i Sverige? Är det okej att misslyckas? Är vi bättre eller sämre rustade för att hantera det? Alltså, vi är ganska bra på innovation i Sverige, ska man veta. Vi rankar oftast topp 5 på de här stora globala undersökningarna som kommer ut varje år. Det är Schweiz, det är Finland, det är USA och så ibland är det Tyskland och ibland är Tyskland utbytt mot något annat. Men Sverige rankar högt. Så att jag måste ju säga att vi är ett bra och även liksom offentlig sektor börjar nu bli väldigt bra på de här små innovationerna. Man har liksom tagit till sig det arbetssättet i större och större utsträckning. Kanske inte överallt då, men det jag forskar på sjukhuset här i Göteborg så tycker jag ändå att man har kommit långt med det tänket. Vi är bra både privat sektor och offentlig sektor. Sen är det några sådana här tweaks egentligen som vi behöver göra för att bli ännu bättre. Och då är den här liksom misslyckande rädslan ett av de tweaksen helt enkelt. För att som jag sa tidigare, vi tenderar att blanda ihop vår person med vår prestation. Och det gör att vi blir rädda för att misslyckas i vår prestation, för då återspeglas ju det förstås på vår person då helt enkelt. Om man då tittar på ledarskap till exempel, för all del både inom offentlig verksamhet och även i annan verksamhet. Men om man då som ledare eller chef faktiskt inser att nu har jag misslyckats. Hur kan man på bästa sätt hantera det? Man ska göra så här. Jag har ett konkret råd. Man ska bjuda in sina kollegor till ett seminarium. Och så ska man berätta om vad som gick snett och vad man hade tänkt sig från början. Och sen så ska man be om kollegornas feedback, helt enkelt, deras analys. Och det här känns ju väldigt jobbigt, jag ser att ni skruvar på er här i publiken då. Men någon måste börja, alltså ledarna är faktiskt kulturbärarna i organisationen. Det är ni som ledare som sätter förväntningarna på organisationen. Om man säger så här, vi pratar mycket om kreativt klimat och organisationskultur. Gissa vem som är bärare av den kulturen. Det är ledarna som är det. Så att, ja, det kan vara jobbigt. Men jag tror faktiskt samtidigt att man får mera respekt också som chef. Om man faktiskt står upp för att den här gången gick det inte bra. För att då skickar man alltså en signal till både sina chefskollegor och till medarbetarna. Om att jag är en som försöker. Och jag kommer att fortsätta försöka också. Så att om man misslyckas så ska man bjuda på det och se till att utnyttja det till något positivt och visa. Precis. Ja, och bjuda in sina medarbetare till att också våga misslyckas då kanske? Ja, absolut. Absolut. Kan det till och med vara så att man kan gå så långt så att man fejkar misslyckandet för att få in det i företagskulturen eller organisationskulturen? Jag tror det kommer ske ändå, naturligt. Nej, men det är ju så. Det är, alltså, som jag sa tidigare, ska man ha innovation då måste man vara beredd att ta risker. För att man är ute på helt nya vatten som man inte har navigerat tidigare. Man kan på nya vatten inte förlita sig på sin erfarenhet och sånt där. Utan det är helt nya vatten och då finns det risker. Jag nämnde ju inledningsvis och du sa själv här att om du skulle ge ett råd, vilket du precis har gjort. Men du har ju en hemsida som heter www.1000tips.se. Yes. Kan du dra några exempel där så vi kan dela med oss av råd här och nu? Ja, okej. Nu sa jag i och för sig det här med lilla i. Vi har en väldigt populär artikel som handlar om just lilla in, de här små innovationerna. Den heter Glöm inte lilla i helt enkelt. Den tycker jag är väldigt bra. Sen så, en annan populär artikel handlar om snilleblixtar. Alltså att
i stort sett så är ju Archimedes, ni vet han i badet, hans historia om när han fick en snilleblixt från klar himmel då, det är ju en myt i stort sett. Det är inte så att snilleblixtar fungerar. För det första så är det inte så att man får snilleblixtar i ett, liksom ett gudabenådat tillfälle, utan det kräver en hel del jobb, förarbete, innan man får de här bra idéerna. Och så får ni läsa lite mer om den myten, för jag tycker den är väldigt bra. För den artikeln handlar om precis hur man får bra idéer. Och hemligheten, kan jag berätta, det är jobb. Man måste jobba, man måste läsa på, man måste sätta in sig i ämnet. Man kan inte gå omkring och tro att man ska få från en klar himmel bara få värsta idén som löser allting. Tips nummer tre är att ladda hem appen som vi har. Den heter 1000 tips-appen. Om ni laddar hem den så får ni ett tips levererat till mobilen 8.30 tror jag det är, varje dag. De här tipsen är så små så att vi har liksom skrivit dem så små att det ska bara vara ungefär 2 mobilskärmars längd att läsa då. Så att ni kan läsa på bussen eller på spårvagnen eller någonting kan ni göra. Det är bra. Och det är alltid forskningsbaserat, så vi har alltid forskningsreferenser till våra tips. Det är inte våra egna åsikter som bara för att vi tycker någonting så skriver vi det. Nu är ju kvalitetsmässans övergripande tema är ju då Sveriges utmaningar. Ja. Och min sista fråga till dig blir här. Vilka utmaningar ser du här och nu utifrån det här? Vi har pratat om här, bli bättre på att misslyckas. Ja, vi uppenbarligen så behöver vi bättre på att misslyckas, som vi har pratat om nu i en kvart då. Ytterligare en utmaning skulle jag säga är att vi har lite kvar en sån här konsensuskultur i våra grupper här i Sverige. Och det finns faktiskt en jätteintressant studie där man jämförde man bad 2 olika grupper då, att den första gruppen bad man så här: ni ska söka konsensus nu när ni tar beslut. De fick ta ett beslut kring ett ganska komplext scenario helt enkelt. Så första gruppen, ni ska sträva efter konsensus, ni ska vara överens om lösningen på beslutet. Andra gruppen sa man så här: ni ska debattera ert beslut. Ni ska ta in så mycket perspektiv som möjligt, ni ska få in så mycket information som möjligt och ni ska ifrågasätta era perspektiv. Pernilla, vilken av de här 2 grupperna tror du hade bäst förslag till lösning på problemet? Det var ju inte jag som skulle bli intervjuad. Är det någon i publiken som har något svar? Första eller andra? Andra. Ja, andra gruppen förstås. Det är ju självklart. Det är liksom... Men om jag säger så här, sen så intervjuade ju forskarna de 2 grupperna. Vilken grupp tror ni trodde att de hade den bästa lösningen? Första. Så att det är alltså en illusion av, bara för att grupparbetet har gått bra, så tror vi enligt den här illusionen att då måste lösningen vara bra. Eller hur? Men så funkar det inte riktigt. Så att det finns en fördel med att faktiskt introducera lite debatt. Och det också, så skulle jag säga också är chefens uppgift då. Säg så här, nästa möte nu. Jag skulle vilja ha så många perspektiv på den här frågan som möjligt. Jag skulle vilja att vi faktiskt ifrågasätter varandras perspektiv utan att det liksom blir för obekvämt, säger ni. Men bara så att ni har en liten högre nivå av debatt då. Det är en jättebra grej man kan göra. Tusen tack Leif. Jag tycker att det känns som att vi lyckades lite grann med den här intervjun. Och det var ju kanske ett misslyckande i sig det då. Kanske det var. Som vi skulle misslyckas egentligen. Ja. Men som en sammanfattning. Våga vara bättre på att misslyckas. När du misslyckas, dela med dig av ditt misslyckande. Och lär andra. Tänk på de små ina. Yes. Och skilj på person och prestation. Ja. Och glöm inte lilla i. Leif Denti, tack så mycket för att du kom hit och delade tack med dig. Tack så mycket. Tack för att ni kom, förresten.